Gårdagens anfall mot den ryska radarstationen har fått våra fiender att vara lite mer försiktiga i vad de företar sig. Och det här är någonting som vi kommer att utnyttja under dagens anfall. Målet blir således en simulering av de ryska flygfälten, eftersom Red Force riktiga flygfält befinner sig mitt inne i containern, dit får vi inte flyga. Således kommer vi att understödjas av Rivet Joint, som kommer att plocka upp elektroniska signaler och tolka dem inför morgondagen. Vi kommer återigen ha hjälp av F-15-plan som kommer att nedkämpa Fulcrums och Flankers. Vi kommer ha DID-plan som kommer att nedkämpa SA-11-batterier som vi vet finns i närheten av flygfälten. Således är det mycket viktigt att vi inte flyger in för tidigt. Vad vi har lärt oss från gårdagen är att våra Tornados anfall mot luftvärnet var effektiva. Vi har också lärt oss att trots tvekan så fick vårt raketanfall god verkan i målet. Båda radarstationerna och command center, alltså befälsstationen, är ute ur leken. 6 MiG-29 och 2 stycken Su-27 är nedkämpade. Dock så finns det mer luftvärn i området, både SA-10, SA-11 samt SA-15. Vad som också är oroande är att vi har fått uppgifter om att fienden har varit mycket duktiga på att undvika våra jaktrobotar. Framförallt så har de lyckats väldigt väl med att fälla tillräckligt mycket remsor och andra motmedel för att störa ut AMRAM-robotarnas sökare i sista sekund. Av den anledningen så kommer Eagle-planen absolut få sitt jobb för sig. Precis som igår så kommer vi först att flyga upp till holding pattern och sen vara redo för ett anfall. Men vi kommer att ha en mer konservativ approach. Vi har en B-52 som kommer att avlossa kryssningsrobotar in mot fiende land. Och därefter så är det dags för Eagles, Hornets och oss i den ordningen. Vi har inte samma timing som igår, men eftersom vi kommer flyga längre så kommer bränslet att bli en väldigt intressant faktor här. Jag landade med 20% igår. Jag vill helst inte landa med mindre än så. Således så är det vårt jobb att följa efter Springfield så att de kan slå ut luftvärnet. Och Ford 3 och Ford 4, vilket är våra F-15-plan, kommer att nedkämpa fientligt flyg. Precis som igår så kommer vi också att passera Lincoln Airfield för att tanka inför återfärden till Nellis. Jag har fått en strikt tillsägelse om att landa med intakt landningsställ den här gången. Och jag tänker faktiskt göra mitt bästa för att så ska bli fallet. Alla man till flygplanen! Precis som första uppdraget så startar vi sist. Så där har vi alltså Dodge 2 på väg ut på banan. Så vi ska väl kontakta ATC, kolla om vi kan starta upp planet. Dodge 1-1, request startup. Dodge 1-1. Jag hade huvudströmmen på från markkraft, så det var därför som jag råkade stänga av den då. Men vi kan stänga av den helt och hållet nu, så
vi använder den egentligen bara för att kommunicera med tornet. Så vi går nu över till flygplanets egen kraft helt enkelt. Markkraft är av, vilket då också innebär att vi kommer behöva vänta på att planets elektronik startar upp igen. Det är inte optimalt, men det är den vägen vi får göra. Sen så ska vi också ställa in så att våra bomber, vi har en halv last bomber ombord, har maximal spridning. Elektroniken startar upp helt okej. 9, 0, 9, vänta, rensa. Rensa. Så, 9, 0, 9, 9, eller skruv. Sådär, mycket bättre. Allting är nu inlåst. Vi går på över till tidsräkningen. Och så stänger vi huven innan vi taxar. Dodge 1-1. Request taxi to runway. Vi kan å andra sidan vänta lite. Det är fortfarande något av en trafikstockning där borta med F-18-planen och Dodge 2. Clear to taxi to runway 3. Pass 2. Så vi kan vänta och se så att våra kollegor är klara. QFE är satt helt korrekt, vilket intressant nog gör att vår höjdmätare just nu visar det som att det skulle vara lägre än vad det är. Övriga inställningar i planet ser rätt ut. Jag har ingenting att anmärka på den punkten. Så fort Dodge 2 är iväg så taxar vi. Vi kommer behöva vänta oavsett, och jag väntar hellre på marken med hjulen låsta än uppe i luften och bränner en massa bränsle på att flyga runt i en cirkel. Det var vad vi gjorde förra uppdraget och jag tyckte inte det var speciellt roligt om jag ska vara helt ärlig. Så jag ska bara bekräfta att Dodge 1 är klara för insats. Så. Dagens verktyg blir M71-bomberna. Som ni ser här. Mycket trevliga saker. Mycket enkla att använda. Och där drar Dodge 2 iväg. Vi kan det börja taxa nu. Lika gärna. Bromsar av. Och planet sakta fram. Svänger vi in på taxibanan. Följer den gula linjen. Follow the yellow brick road. När det kommer till red flag och landet från oss. Så finns det vissa likheter. Och follow the yellow brick road är en av dem. Så då tar vi kursen in. Där, se till att hela Dodge 1 är med oss. Dodge 2 stack precis iväg, kan knappt se dem. Vilket egentligen bara är positivt. Vi kommer att följa dem till brytpunkt 2 efter att ha passerat brytpunkt 1 oavsett. Uppfattat Nellis Control. Vi slår över till NAV och inväntar. Dodge 1-1. You are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 28.02. Uppfattat Nellis Control. Vi sticker iväg. Shooter, ställ upp. Roterar. Vi går mot brytpunkt 1, zon 1.
Vi behöver inte göra det här överdrivet fort. Las Vegas Raceway verkar inte vara mycket folk där idag. Ställer upp siktlinjesindikatorn så att vi har en klar bild av vad vi håller på med. 10 km till brytpunkt 1 och vid brytpunkt 1 så kommer vi att stänga av efterbelysningskammaren och helt enkelt lägga oss på en någorlunda för ändamålet bekväm höjd. Av någon anledning känns det som att jag behöver jaga brytpunkten åt vänster, men det är säkert bara inbildning. Ungefär som att vi kommer an brytpunkten från fel håll. Det där vi stänger av efterbränningskammaren och förbereder passage av brytpunkt 1 då. Vi fortsätter stigningen mot brytpunkt 2 på max mil. Så blir det en lugn och fin flygning dit. Vi anfaller dock inte samma mål som förra gången, så det är inte vitalt. Yes, där kom orden. Så vi kommer att hänga på Dodge 2 till en början. I ungefär samma riktning. Men målet är att vi ska försöka ankomma målet ungefär samtidigt som Dodge 2. Men återigen, vi har inte samma mål och det är inte nödvändigt. Vi svänger nu in mot brytpunkt 3. De kommer markera den punkt då vi behöver bli mer försiktiga. Brytpunkt 4 är punkten då vi kommer bryta formeringen för individuella anfall mot de simulerade flygfälten. Och brytpunkt 5, också kallad målpunkt, är själva målet. Så brytpunkt 6 är vägen ut. Och brytpunkt 7 är då Lincoln Air Base, som vi kommer landa och tanka på. Som ni ser så ligger vi och Dodge lite annorlunda till, men det är bara att vänta sig med tanke på de simulerade flygfält vi har. Dodge 1-1, Overlord, Bra 272-4100 at 21,000 flanking. Jag låser in oss på den här kursen och då kan vi bekräfta att alla flygplan är med på den här raken. Vi har också vår trofaste AWACS som berättar för oss exakt vart Red Force, MiG-29 och Fulcrums befinner sig någonstans. Som tur är så behöver vi inte riktigt oroa oss för dem just nu. Dodge 1-1, Overlord, Bra 255-4100 at 22,000 flanking. Dodge 1-1, Overlord, Bra 255-4100 at 22,000 flanking. Vi sänker farten lite. Jag ser visserligen fortfarande Dodge 2 där framme. Men jag vill inte bränna allt för mycket bränsle nu när vi tekniskt sett är på blå sida av kartan. Det är först när vi passerar Irish som vi börjar närma oss vad som kan anses fiende land. Det är också viktigt att vi håller oss relativt högt såvida vi inte faktiskt har som uppgift att ner lågt. Anledningen till detta är dels för att det finns bosättningar i området som kommer klaga över ljudnivå. Men också för att det finns högst verkliga hot som kan tänkas skjuta på oss.
justera stolen lite fram och tillbaka. Sådär ja. Det är väldigt lätt att känna en stigande adrenalinnivå när man bygger in mot målet så här, men man får komma ihåg att bara för att man har fått klartecken att gå in i målområdet så betyder det inte nödvändigtvis att man är nära målet eller ens nära ett hot. Och om man är oförsiktig så kan den här adrenalinnivån blöda av för tidigt. Det vill man inte. Man vill ha den på sin sida när anfallet börjar. Så av den anledningen så brukar jag starta min... Den dagen flottiljchefen ser att jag har den med mig i cockpit så kommer jag väl få en avgivning som heter duga. Men jag brukar sätta på den under anfallet så att jag kopplar anfallet till musiken. Så att jag vet att då är det allvar. Då är det dags. Våra Hornets, vars jobb det är att nedsätta luftvärnet, passerar just nu Irish. Och det borde, Irish borde nu vara ungefär 30 kilometer framför oss. Dessvärre så har jag tappat visuellt på Dodge 2, men kan bara hoppas att de fortfarande är framför oss. Jo då, där är de. De har ökat lite så de ligger dels på högre höjd än vad vi gör. Springfield 4, passing Irish. Men de flyger också något snabbare. Som sagt, jag har varit mycket noga med att vi den här gången faktiskt ska hålla vår plats och komma in ungefär samtidigt som dem istället för att vi bara ska rusa Dodge 1-1, Overlord, bra, 270-450 at 22,000. Samtidigt så är det en avvägning. Det första som händer det är att vårat flyg kommer att... Det första som händer är ju att vårat flyg kommer att engagera luftvärnsställningarna, men om luftvärnsställningarna blir utslagna så kommer jaktplanen ta över. Vi kommer behöva slå till i vakuumet som uppstår innan jaktflygen hamnat på plats. Men efter att luftvärnet fortfarande är ett hot. Det är inte världens lättaste sak att göra. Den timingen är välplanerad. Och mitt jobb blir ju att vi ska hålla oss till den planeringen. In den 10 km till Irish. Yes, vi ligger bra till. Dodge 2 passerar just nu Irish, så det är fortfarande de vi har där borta någonstans. Och det innebär också att vi har en bra punkt för vår navfix också. Bara för det så slog den inte om. Vi får gå över till aktpost för B-sidan. Springfield 1 är fence in. Bra, 256-460 at 10,000 hot. Vi behöver nog stiga lite. Vi har... Springfield 2, that's it. Vi har de ökända... bondgårdarna rakt fram. Det är faktiskt rätt imponerande att man tänkte att här har vi en platt fläck i öknen. Så... Här tänker vi anlägga en massa bondgårdar och en massa grönsaker. Det är faktiskt jäkligt imponerande. Springfield 3, that's it. Jag fick inte riktigt möjlighet att uttrycka den saken när jag flög min guidade tur här runt i
Dessvärre så har vi inte via flight record från det. Var kanske inte det mest spännande att titta på heller för en utomstående. Springfield 4, Fenton. Men det där, för att ligga mitt i övningsområdet är de också de som klagar mest över ljudet ifall vi skulle flyga för lågt. Så här på Red Flag så är det tydligen kutym att man säger helt enkelt att de där har övertagits av fienden och där finns det manpads helt enkelt, så man flyger helt enkelt inte lågt över dem. Skulle man göra det i alla fall, då får man skäll. Jag behöver inte få mer skäll just nu, de har fortfarande inte glömt landningsincidenten. I och för sig är det svårt för dem att glömma den när den bara är någon dag bort, men... Springfield 1, defending Sam at Bulls 192 for 12. Jag har fortfarande inte visuellt på Dodge 2, men... Vi borde höra att de passerar bondgårdarna snart. Dodge 2, passing the farms. Japp, där hörde vi dem. Allt är således som det ska vara. Som sagt, jäkligt imponerande. Bara titta på det. Så har man gjort dem till cirklar också. Springfield 2, in from the east, engaging Sam at bullseye 192 for 12. Om någon någonsin säger, ja vi ser en massa flygande T-fot nere i Nevadaöknen, ja men då kommer folk säga, du har flugit över bondgårdarna. Och inte borta på Dreamland där borta. Vi ligger oss farligt nära containern just nu, så det är inte så att man vill göra en sväng åt det hållet i onödan. Dodge 2, fence in. Uppfattat, Dodge 1, fence in. Eftersom vi använder bomber kommer vi fortsätta ligga på nav och plan. Men så fort vi börjar närma oss B4 så kommer vi att bryta upp formationen. Anfalla enskilt och sen sticka härifrån väldigt enskilt. Det är min förhoppning att Dodge 2s anfall också kommer dra mer uppmärksamhet än vad vårat gör. Det är inte att vara egoistisk, utan det handlar väldigt mycket om att vi är fyra plan, de är två. Uppfattat, så det är Ford i våra F-15s, så de borde hålla utkik efter jaktplan åtminstone. Så här högt upp så är nog jaktplanet ett större hot. Men vi borde också hålla utkik efter fler SAMs, så att de inte... och för sig att klå oss. Kurs rakt fram, Dodge 1, förbered för insats. Jag ser det igen, förbered för insats. Vi kommer göra så här, vi splittar, vi fäller en massa motmedel, remsor och facklor, allt ni kan. Vi anfaller målet och sen så möts vi på vägen ut. Tyvärr har jag fortfarande inte visuellt på målet, men vi borde ha det snart. Vi ligger 40 km från brytpunkt 4. Och jag är lite frestad av att byta till mål och brytpunkten redan nu. Eftersom att vi gör något det. Målbrytpunkt 5 är just nu 6 mil bort. Och när den målbrytpunkten är 40 bort, då dyker vi och påbörjar anfallet. Frågor på det? Gott utgå. Om ni ser några spår efter luftvärn, som till exempel... Ja, vi ökar farten något. Vi har mudspike klockan 2. Inte bra. Mudspike, 11 o'clock.
Bra Springfield, ni får jättegärna... Jag hade nästan hoppats lite på att de hade tystat den där... Där man... Nu har vi en klockan tre också. Vi är mitt i smeten. Nu tar vi dem. Musiken spelar, håll utkik efter Sams. Full fart mot målet. Målet är fortfarande ungefär 5 mil bort. Men det vet vad ni ska göra. Gå lågt och fäll motmedel. Fan, de skjuter på mig! Vi har ett luftvärn. Den tur är hade de bara kul ammunition och vi rörde oss jäkligt fort. Förhoppningsvis störde våra remsor också deras radar. Det måste varit en tunguska. Det här vi bränner bränslet, mina giganter. Målflygfälten jämfört med riktiga flygfält är att de är betydligt svårare att se. Vi kommer in över målet nu. Vi kommer inte riktigt in som vi ska, men... Fällast, fällast, fällast. Jag säger det igen, Dodge One, fällast! Sätter på brytpunkt 6, omedelbart. Vi rör oss också lite högre. Jag tar risken med missilerna och jaktplanen. Jag vill inte att någon slänger mer AAA efter mig. Helvete, vi ligger dessutom dåligt med bränsle. Går över till zon 1. Vi behöver fortfarande farten, men bränsle spelar ingen roll om vi förlorar, om inte kommer till flygbasen i tid. Good, that's a great boss of fire! Jag har fortfarande remsor kvar. Frågan är bara hur många remsor jag har kvar. Bekräftat att målet har förstörts, så säger det igen, vi har bekräftat att målet har förstörts. Nu undrar ni säkert varför ni kommer raka vägen till TacView och inte ser en fin landning. Jo, jag experimenterar med ett nytt format här, vilket innebär att jag spelar in och inte spelar in under flygningen. Det vill säga, jag spelar bara in de delar där jag förväntar mig att någon hända. Detta för att spara lite riskutrymme, men också för att göra redigeringsprocessen enklare. Så vad hände? Vi kan gissa. Jag glömde bort att spela in landningen.
inte direkt min stoltaste stund, men vi kommer i alla fall att ta en titt på vad som hände under flygningen. Vad som gick rätt här, det är att vi följde efter Dodge 2, precis som avsett. Dodge 2 låg hela tiden lite över oss. Egentligen borde vi legat på ungefär samma höjd om det skulle varit optimalt, men vi är egentligen inte samma flight element. Det är inte riktigt nödvändigt. Vi kom in i väldigt god tid, vilket innebär att F-18C-planen, vars jobb det var att engagera luftvärn, gjorde sitt jobb väl. Vi kom kanske in lite väl fort under omständigheterna, men det går väl att ursäkta, skulle jag vilja säga. Vi fick god täckning av Springfield Flight, vilket är de här F-18-planen. Och det var mycket god täckning av F-15-planen också, även fast F-15-planen också var de som tog störst förluster av fiendens robotluftvärn. Det är väldigt tråkigt att det blev på det viset faktiskt, därför att F-15-planen har hittills gjort en strålande insats. Och det är synd att de rusade in i målområdet innan Springfield fick tillfälle. Intressant nog så skulle B-52an egentligen ha avlossat sina robotar innan, men robotarna är nu på väg i alla fall mot SA-sajten här borta. Och de har i princip en klar flygväg till området. Här ser man dessutom hur Dodge 2 blir upplysta och gör undan manöver. Samtidigt påbörjar Springfield, som ni ser här, förbekämpningen mot fiendens luftvärn och slår ut många av fiendens luftvärnsstationer, framförallt deras SA-15, men också några av deras SA-19. Dessvärre verkar det ha skett lite dubbelbekämpning här, så robotar kommer fortfarande iväg mot vår flight. Här har vi påbörjat anfallet och påbörjar fällning av motmedel. Där blev vi beskjutna av en SA-19 som vi kom lite för nära. Misstag av mig, lite för nära och lågt. Dessutom så följer inte flottiljen mig här. Vi utför anfallet helt ensamma. Och jag ska sakta ner här lite. Det finns en SA-15 vid målet, men den verkar inte vara speciellt intresserad av att göra någonting med oss. Så vi byter helt enkelt till en av mina rotekamrater som följer efter in mot målområdet. Här kan vi dessutom se att kryssningsrobotarna är på väg in mot SA-sajten här, som dessutom har hunnit avlossa en robot. Här kryssningsrobotarna är precis för sent för att kunna avstyra det hela. Och här har vi mig som svänger bort. Och där träffades en av våra flygplan av en robot. Och sen så har vi också här precis rakt framför, så har vi ytterligare ett plan som fäller bomber över. Intressant nog så fälls de väldigt högt, men datorn brukar inte vara speciellt duktiga på att fälla bomber på optimal höjd. Målet kan således anses vara fullständigt förintat, vilket är positivt. Och landningen var väl inte helt perfekt, men den kunde också varit mycket sämre. Min första landning i den här Red Flag-serien var betydligt sämre. Således finns det inte så mycket mer att tillägga, utan vi kommer att vid tillfälle flyga nästa uppdrag och se vad Red Flag är på härnäst. Jag har varit mycket noga med att inte läsa briefingen i förhand, så jag kommer bli lika överraskad som ni, bara lite tidigare. Vi syns nästa gång på Red Flag.